alla vet att i elitidrott och konditionsidrott, uthållighetsidrotter, kräver väldigt hög VO2max och syreupptagningsförmåga, och kroppen måste få transportera syre till blodet för att orka pressa sig hårdare och hårdare och fortare och fortare. Och VO2max kan man träna i vilket träning som helst. Du kan springa och försöka höja din VO2max med att springa så fort som möjligt, så länge som du bara kan, och hela tiden bli bättre och bättre och bättre. Och det kan ju även i skidor, du kan ju i cykling. Och då gäller det att ha hög frekvens, och då gäller det att få så hjärtat slå så mycket som bara det går. Och då kommer ni förbättra VO2max väldigt mycket, och det förbättrar man ganska fort också. Det behöver inte så många veckors träning så har ni förbättrat VO2max väldigt mycket. Och det mest effektiva för att få högre VO2max, det är att köra högintensiv träning, att få hjärtat att slå hårdare. Sen är det ju viktigt att köra distansträning, men ska man liksom, det är bra då när man kör distansträning att ni har några spurter, alltså efter vägen ni åker. Sen trycker ni på allt ni har, bara aggressivt som bara den, jättefort, för att höja pulsen jättemycket. Och sedan efter ett tag så lugnar ni ner, så långsamt tempo. Det är att höja VO2max väldigt mycket, och det retar igång hjärtat mycket. Och det är det som gör att man får hög VO2max. Och sen är andra faktorer hur mycket du väger, hur mycket kroppsmassa du har, fett, muskler, allt det hänger ihop. För att om man är stor åkare, väger mycket och ändå har väldigt hög syreupptagningsförmåga, men fortfarande får du lägre VO2max, för att kroppsmassan gör ju att du får inte lika mycket syre, och då får du inte lika hög värde av dig. Och så att det är, men det handlar inte bara om VO2max också, det är mycket annat som i elitidrott. Det handlar om också taktik, teknik och strategi, hur man ska åka, hur man ska alltså klara av den där backen och den nedförsörjningen, den flacken, vad det kan vara, kurvor. Alltså det handlar om alltså hur man lägger upp allting. Det finns en del som har lägre VO2max och vinner ändå. Och det handlar inte bara om VO2max, det handlar mycket om hur man är taktisk också. Har man jättehög VO2max och sen kör man hårt hela tiden, då går man in i väggen till slut. Och så att det är VO2max, och VO2max kan man inte höja något jättemycket. Man kan inte gå över, det är väldigt få, det är inte ens en i världen som har 100 VO2max. Alltså det högsta de har, eller bland de elitidrotter har, det är mellan 90 någonting, och det är väldigt högt redan då. Men 100, det är ju jävligt högt, och det är ju typ ingen i världen som har alltså högre än dig. Och det är som, ja, man kan höja den väldigt mycket, men till en viss nivå. Alltså du vet, du måste vara helt perfekt, du måste ha jättebra i träning, du måste väga lite, du måste vara allt, alltså för att få jättehög värde av VO2max, då måste du väga lite och ha jättebra kondition och jättebra syreupptagningsförmåga. Då kommer ni förbättra er prestation. Det är ganska enkelt egentligen. Det är bara att köra jättehårt, och då får ni höjten ganska fort. Sprintar. Och
Och när ni kör sprint då kommer hjärtat slå mycket hårdare och då blir det tungt att andas, det blir jättetungt att andas. Men det är bra att göra det också, för att då kommer ni höja VO2max ännu mer. Och då gäller det att ligga i som fan, alltså på rött. Och det kan man köra och ni kommer förbättra då genom prestationer, och det är bara att försöka trycka på som satan. För all träning räknas, all hjärtslag räknas, allting man gör räknas. Varje kaloriförbrukning, varenda andetag räknas. Så att man blir bara bättre. Men sen när man kommer i äldre ålder så blir man sämre och sämre. Då går det inte ens träna att bli bättre. Att man kanske kan behålla det man har, men du kommer inte kunna komma i den formen när du var 20 år. Till exempel om du är 50 år. Det är en jävla skillnad. Är du 50 år då har du väldigt låg VO2max, och det krymper också ju äldre du blir. Så att det är fakta om VO2max, och man ska inte bara tänka på det. Det är mycket annat i idrott som är viktigt också, inte bara VO2max. Men träna på som fan, försök förbättra hela tiden.